En berättelse om skolan av Frizida Ignatjeva. Jag har slutat min skola i 1995 i Ryssland. Jag vill lite berätta hur det varit på skolan. Skolan är inte bara en plats för nya kunskaper, men också plats för där vi kan hitta nya vänner. Alla kommer ihåg sin första dag på skolan. Den här dagen är 1 september i Ryssland. Spännande, festlig och vacker dag. Så börjar intressant och spännande resa till kunskapsvärld. Lektionen är viktiga för barnens utveckling. Så här kan systematisera kunskap och hjälpa barnet att utveckla sin kompetens. Det viktigaste är att utveckla barnens lust att lära sig och hitta information. Idrott är en av grunderna för barnets hälsa. Just på dessa lektioner barn lär sig utveckla sin styrka och flexibilitet. Skolbarn behöver en fullvärdig lektionsundervisning, aktivt, välutrustad med moderna tekniska medel. Lärare. Den första föreningen är naturligtvis kopplade till skolan, lektioner och studerar något nytt för oss. Och fortfarande kan det finnas sådana minnen som lagras i minnet av varje person, den första lektionen i livet, den första bekantskap med läraren och skolan. En av lärarnas viktigaste funktioner är möjligheten att ställa frågor, vara kreativ, så hjälpa studenten att bygga sina tankar i rätt riktning. Utvecklingssamtal är den viktigaste formen av samarbete mellan föräldrar och lärarna. Där diskuteras och antas beslut om de viktigaste frågorna i livet i klassens gemenskap och utbildning av elev i skolan och hemma. Dess huvudsyfte är samordna och kombinera skolans och familjens insatser för att skapa förutsättningar för barnens utveckling. Oftast klasskamrater blir kompisar. Barnen kan hitta sina vänner under skolaktiviteter, till exempel skolfester. De hjälper dig i vissa ämnen, utbyte och hjälper med de andra. Fester är kollektiva aktiviteter som organiseras gemensamt med elever och föräldrar. Barnfest är program för stor möjlighet för att utveckling av de enskilda eleverna i villkoren för ett intressant kreativt arbete och utveckling. Förberedelse i den och deltagande i fest bidrar till utveckling och initiativ och social anpassning. Examen brukar vara efter alla prov och tentor. Lärarna och eleverna bestämmer när ska planeras en stor fest inom skolan. Jag kommer ihåg när vi gjort ett stort fest. Det var väldigt roligt och fint kväll när alla skolarbetare, till exempel städerskor och de som jobbade, kommer och hälsat åt oss och gratulerar med den dagen. Created using Powtoon.